Vi inledde arbetet 2015 med den fördjupade översiktsplanen och sedan dess har man haft flera tillfällen som invånare, företagare eller som remissinstans att kunna lämna synpunkter. Och nu har vi ett så kallat utställningsförslag som man än en gång kan lämna synpunkter på innan vi slutligen reviderar det och sen antar det i kommunfullmäktige senare i år. Den fördjupade översiktsplanen för Täby stadskärna möjliggör en långsiktig utveckling av Täbys centrala delar. Och det handlar både om att kunna möjliggöra för en bättre framkomlighet, fler parker, fler bostäder och ett utvecklat näringsliv. Täby stadskärna utvecklas just här för att det är här vi har den högsta tillgängligheten till Roslagsbanans stationer. Till exempel Roslags-Näsby, Täby centrum, där vi också har bussterminal och där vi vill möjliggöra för nya bytespunkter så att man kan ta sig till och från Täby på ett hållbart sätt. Det är viktigt att när Täby utvecklas att det sker i en blandad form så att det inte bara är bostäder på en plats, arbetsplatser på en plats och skolor på en plats utan försöka uppnå en blandning i vår stadsbebyggelse så att folk kan gå och cykla till sitt jobb, eller till skolan eller till sin affär. Fram till 3 mars kan man lämna synpunkter på planförslaget på kommunens hemsida så passa på att tyck till!